Ja, men här har vi så här. Här är någon som har lagt upp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 par Odd Molly knästrumpor. Och så står det så här: jag kanske klarar mig genom vintern nu. Emoji ungefär. Och så är det liksom 76 stycken likes med såna här emojis och hjärtan till exempel. Den senaste tiden, på väldigt kort tid, har en mängd olika shoppinggrupper på Facebook skapats. Med människor som drivs av gemensamma intressen. Inte företag, utan vanliga människor, som du och jag. Flower Power, lopp i second hand Lundområdet, lyxlopporna vuxna, jobb, pengar och mat. Varumärken som till exempel Odd Molly, de får nästan en helt ny story med hjälp av de här entusiasterna som verkligen älskar varumärket. Som här, i det här inlägget, det är typ bara två emojisar. En liten blomma, en smiley liksom. I projektet Sociala relationer och shopping på Facebook sökte forskaren Hanna Wittrock vid Lunds universitet svar på hur det här fenomenet kan påverka handeln och konsumtionsmönster i stort. Om hennes man hade tagit hennes telefon och sett liksom den här meddelanden med så här puss puss hjärtat av, som hon har fått liksom av en anonym eller en kvinna som hon inte känner, att det finns liksom meddelanden från andra personer på hennes telefon där det är någon som kallar henne för puss liksom hjärtat och puss puss, säger puss puss till henne och sådär, att det hade varit väldigt märkligt liksom för hennes man att se det, men att på något sätt i de här grupperna så blir det liksom, det är det som är koderna på något sätt. Hej, är det du som är Jenny? Hej, hej. Och att kommunikationen är så annorlunda i de grupperna jämfört med i övriga internet. Och till och med i övriga sociala medier. Ja, jag har med tröjan här. Så ser den ut. Du kanske vill... Med ett gemensamt intresse skapas starka sociala relationer. Som först börjar genom ett flitigt skrivande. Och där emojis fyller en viktig funktion. Ja. Perfekt. Och sen, med möten i verkliga livet. När det börjar säljas mellan konsumenter så adderar man lager och man berättar när man har haft den, vem som har haft den, vad man har köpt den, vad den har varit och sådana saker. Att det blir en sorts mytbildning kring produkten. Ja, perfekt. Det sociala utbytet mellan medlemmarna kan vara av större vikt än ekonomiska intressen. Så pass att för vissa leder det till ett shoppingberoende. Shopping med sociala medier, så kommer det, den här dragningskraften att öka helt enkelt. Men jag tror en viktig anledning är det som jag kallar för skattjakten i de här grupperna. Det vill säga att du kan liksom när du scrollar eller letar efter föremål så det levereras inte till dig eller presenteras till dig, utan du får själv vara aktiv och söka. Och det här är liksom ett spänningsmoment helt enkelt. Man kan ställa sig vid busshållplatsen och scrolla och plötsligt hitta någonting som är helt fantastiskt. Kombinationen av konsumtion och bekräftelse, transaktion och socialt utbyte är sannolikt en av de avgörande orsakerna till varför shopping på Facebook blivit så populärt. Men det här är också en del av den hållbarhetstrend och den kollaborativa ekonomin som inte syftar att tjäna så mycket pengar som möjligt. När man pratar om den kollaborativa ekonomin så är det framförallt Uber eller Airbnb, men det här är ett fenomen som är en väldigt stor, som är en väldigt viktig del av den kollaborativa ekonomin, men som inte sällan, som inte uppmärksammas så ofta. Varför älskar man de här gamla sakerna? Vad har de att berätta som de nya produkterna saknar? Om du tänker på hur bilar exempelvis alltid har haft en andra, tredje och fjärde handsmarknad, så har ju den typen av varumärken tidigt varit duktiga på att jobba med att få en relation till de här nya konsumenterna som inte köper från bilsalonger utan köper i andra hand. Om vi tar IKEA som exempel, så är det inte kanske så att många som konsumerar IKEA är liksom har en kärlek till just varumärket IKEA, utan däremot kan bli
förtjusta i vissa produkter som blir väldigt populära. I shoppinggrupperna söker medlemmarna fördjupad kunskap, gemenskap och sociala relationer. Så pass att det överskuggar det ekonomiska utbytet. Men det är inte helt självklart att varumärkets marknadsavdelning är välkommen. Snarare tvärtom. Grupperna lever sina egna liv och är känsliga för yttre påverkan. Så hur ska då företag och varumärken agera? Till exempel, risken finns att urbana myter uppstår. Se vilken som är den typiska konsumenten. Se också identifiera viktiga influencers. Och se om det går att skapa någon typ av relation med dem. Så att det handlar inte om att gå in och aktivt liksom, påverka, utan snarare förhålla sig lyhörd och eventuellt kommunicera med ett community och inflytelserika personer i en grupp. Och de personerna behöver inte vara de som man kanske tror att det ska vara. Jag tror också att man ska inte vara rädd för att bjuda in de här fansen. De skriver kanske en helt ny historia som inte varumärkesplattformen egentligen har fångat in. Men det kan ju finnas stora värden i den ändå. Det som jag har identifierat i min forskning, det är att den här konsumtionen också, eftersom den är så stimulerande, är att den kan sänka tröskeln för köp i butik. Om du från början har ett ganska ljummet förhållande till ett varumärke, men sen blir väldigt aktiv i en grupp, så kan du liksom, det kan skapa ett begär efter fler grejer och fler liksom, produkter från det här varumärket, så att du börjar handla mer i butik. Och det kan också stimulera din konsumtion så att du kanske slutar att köpa kläder i butik. Men däremot, så eftersom din konsumtionshunger har ökat, så kanske du kanaliserar den i att köpa inredningsprylar i butik till exempel. Den här rapporten visar på ett engagerande sätt hur en helt ny form av shopping har seglat upp som ganska betydelsefull över bara några år. Och att förstå den typen av mekanismer som finns idag är väldigt viktigt om man ska till exempel sälja